Ella här och välkommen till min YouTube-kanal och välkommen till en video i samarbete med Ivy Rebel! Jag är så glad för det här, för jag gillar verkligen deras kläder och det säger jag från hjärtat. Inte nog med det så har jag en rabattkod som typ är den bästa rabattkoden jag någonsin har sett. 35% på hela deras sortiment från idag, fredag, Black Friday, till söndag. Så om ni har tänkt att köpa någonting på Ivy Rebel, passa på. Mer information och rabattkoden som gäller finns i beskrivningen. Även alla länkar till alla fina kläder. Vi börjar med den här klänningen som typ gör att jag bara vill fira nyår typ imorgon. Den är så jäkla häftig. För att den är typ helt genomskinlig. Men man tänker inte på det. Bara för att det är fransar på hela klänningen. Så man vill bara såhär kika och rocka loss. Och den går typ, den är ganska kort. Så om du inte gillar jättekorta klänningar så är den här inte klänningen för dig. Men jag gillar korta klänningar, så för mig passar det. Och den är väldigt, väldigt så här avslappnande. För just det som att det är fransar överallt så behöver man liksom inte tänka på att hålla in magen eller något sånt som man kanske tänker på om man har ett så här fodral. Och den är jätteskön. För att alla de här små fransarna typ ger en små kramar hela tiden. Om nu fransar kan ge en kramar. Jag tycker att vi kollar på hur den ser ut in action. Har vi nästa outfit som är, ja, nu ser ni inte så bra men ni kommer se sen. Det är en tröja med jättevida ärmar som är svinsnygg och ett par byxor som jag typ vill flytta in i för att de är typ ett par snygg byxor som känns som kostymbyxor. Och vilken dröm är inte det? Definitionen av goals. Snygga byxor som känns som mjukisbyxor. Enda negativa med den här tröjan, det är att det är sånt där material som blir jätteskrynkligt. Men så länge man stryker den så att den inte har så här vikväck på den, så gör det ingenting. För att om det är väck liksom för att man har typ vikt armarna här. Typ såna här väck. Det förstår man ju för att man har den ju på. Got home, 5 or 6. You and me and a bunch of chicks. They knew the party must be here. Every one of them started mixing gin and juice. Someone started to sing the blues. It was like Coachella in a box. Då har vi kommit till outfit nummer 3 som består av den här choken. Som är så jävla häftig. Kolla. Fast den sitter ganska tight. Så att jag förstår varför det kallas choker om man säger när man har den här. Men den är så jävla snygg. Om jag får säga så. Och sen har vi den här klänningen. Som är plisserad på samma sätt som byxorna jag hade förra outfiten. Men jag vet inte riktigt vad som händer med den här urringningen. Den slutar liksom aldrig. Den går typ seriöst ner till naveln. Tim sa precis, du behöver sillisar för att fylla upp den där. Men den är väldigt, väldigt fin. Och jag tänker att jag skulle typ kunna ha den med så här en, ja men, någon sorts topp under. Eller något. Då funkar det ju faktiskt. Men ni ska få se hur den ser ut på i alla fall. Och jag varnar för typ lite bröstchock ibland. Vana känsliga tittare. Så tänkte jag även säga att jag har insett att man kan till och med designa om den här klänningen. För att den är så multifunktionell. Så att man kan ta av armarna och typ knyta dem fram. Så här. Så blir det liksom en halterneckklänning istället. För det är bara armarna. Och också man känner att så här, men jag gick ut med en djup urringning. Och sen så orkar jag inte ha en lika djup längre. Så jag vill ha en liten mindre djup urringning. Och jag kanske är jättevarm. Om armarna. Det var allt för den här videon. Jag hoppas att du gillar den. Och glöm inte min rabattkod som står nere i beskrivningen som ger 35% på Ivy Rebel. Very nice. Fredag idag tills på söndag. Tack för att du kollade. Glöm inte att gilla videon. Hej då!